De håller på att bygga om utav helsike här i Madrid. Det här är alltså LAN-kontoret. Klockan är 9:30 och det börjar se rätt okej ut här. Fåglarna är på väg upp. Sen när man landar, då kan man göra en liten backglidning ner till Por favor, escucha bien y no digas cosas que no corresponden. Reforma tributaria para financiarte. Yo no confío en ella. Det här är ju inte riktigt mina favoritmoln om man ska flyga hit. Det blir lunch i Los Verdes. Ja, det ser ut som alla andra har bombat ut. Ja. Bara tandem. Ja. Red Bull-vingen som nästan flög out and return rekord här för några dagar sedan. Han verkar stå på den här kullen nu som är första rundningen.
damerna och kurva över ens landningsplats, det är väl ett taskigt tecken i vanliga fall, men i kick är okej. Morning pitcher, really. Yeah, I'm taking off in 5 minutes. Seriously? Yeah, no. No, but early. Even you won't take off. No, this is... this is not working. No. This is a sled ride to breakfast. Yes. Hola. Hola, Sune. Yeah. ¿Cómo está? Yeah, muy... It's possible I have some nice photos when you are landing. Hello, it's from Elmo, discute. I flew very close to you to see what happened with your stick. Okay. Like this, that worked safe and everything was good. Or not? Yeah, but if you have any question, talk to me, not him. No, but we will see whether this will last. Eventually, it will turn around. It's clearing up, actually. Yeah. And the birds are doing okay. Yeah. You see, it's right here, so all the wind goes there. Vi hade backvind för ungefär 10 minuter sedan. Det var 3 back, och det har jag aldrig sett.
there. They make ones that skydiver is huge. God dag, läget. Ja. Det här är med också. Det var helt otroligt att den hänger med hela vägen. Ja, det är bra. Nej, men det brukar funka skitbra här. Ja. Mm. Då är vi med detta nu, så nu kan vi ut och rum. Nu drar vi. Klockan är bara 8 och de har redan börjat kurva. Det är jävligt tidigt. Troligen blir det väl blåsigt idag, så vi åker upp väldigt tidigt. Ja, då är det bara att köra. Jajamän. And I should still be in the... Flypark? Yeah. 9 o'clock. This year, it starts really early. In October, it was the same. The best days were we could take off at 10 o'clock. Yeah, okay. I go back again with taxi. Oh, it's moving? Yeah. Yeah. Are they going to Palo Buque for the evening? Yeah. Yeah. Ja. Ja, det gick ju jävligt fort. Ah. Vad spännande. Alla fia, va no? Ah, sí, sí, va. Sí, ¿y qué tal? Bien. Bien. ¿Cómo va? Congratulations! Perfect. It's nice. It's paragliding is the very, very, very super best sport. Yeah. It looks very nice!
Ja, det är jävligt ovanligt att de ligger så här. And then I had to make a right turn to catch the thermal, and he came right on the right side of me, and he wouldn't let me turn. I thought he did it on purpose, and then he said, ciao. Yeah. Dann Flügel musst du kaufen und dann sitzt und dann gehst du gescheit fliegen. Und vergiss alles andere. Es ist wichtig, nur dabei zu sein. Nein, gewiss. Landar ni här bakom, eller? Ja, men alltså det var på start nu var hårt och så halvvägs ut. Alldeles för högt. Ja, där ska han vara på 2-3 meter. Nu är spinnen. Nej, nej, nej. Han bromsade på. You can get hurt like that. Yeah, you can finish like that. Det känns som en upprepning av igår. Det var problem. Jag vill ha jäkla stålar. Ja, acceptabelt. Precis. Absolut.
Hello. Hello. Yeah. How are you? It's good. Nice cleaning here. Muy bueno. Yeah. Ja, men det är bra. Där är det ju sant. Perfekt, jag tar dem. Och sen ska de ner i grädde. Mm. Och man ser alla duktiga liksom, high-end studenter liksom. Ja. Det där, vad är det för någonting? Mm. Skärmen går fortare. Måste ner. Ja. Ja då, han fixar. Nu är han i närheten av palmen. I was almost crashing the palm tree. Jag behöver inte åka fram. Han kan backa om man vill. Ja, nu är han färdig. Nu är han framme. Ja då, han är grön. Men det är turbulent. Need to fly when it looks like this because you can have clouds on 200-300 meters and you fly above them. So it, yeah, so it looks very very strange. Yeah. Ja. Pisagua. Det börjar översätta det till svenska. Ja. Are you recording? Look at this fun thing. Vad säger du om den där då? Det är mer turbulent än vanligt. Lite spökigt.
Ja, du har hittat en ny grej i det här stället och det är turbulens. Det trodde jag faktiskt inte, men det är ju som den här amerikanskan säger att det är för mycket syd till kommer. Det rullar in från berget. Ja. Jag tror hon har rätt. Then it was gone. Yeah. Yeah. Ja, han landar baklänges. Vad är han heter? Jambi. Jan Batista brukar de heta. De heter någon sån. Internet Explorer. Here it's just not finishing loading. So I want to see on your computer. Maybe it's also a connection that I was using the... Ett sånt här tydligt vågmån har jag aldrig sett i Kike förr. Yeah, you can't understand it so high, the dune. And I got a good thermal and I like to look down and see. Yeah. Then yeah. I know I'm doing okay. That never happens. Un copy shirt 2009. Yeah, but you could take it around and Zwei neun, glaube ich, Kamera check.
70%. Se entuista y la vela abre, queda con una corbata de 30, 40 a un lado y con una oreja al otro lado. Ah, guío. Ah, But normally she doesn't go. But if you fly more than 75 kilometers, it's like covering from the energy. Faster, it's a bit more. So. Right. Because I imagine it's not the most. In the first step, it's not so. Very efficient aerodynamically to go forward. And cowboy is just that corkscrew is like directed to heli and cowboy is sub to heli. So okay. If you look at okay, you see, and this nice. What I rate as a cowboy, like really very very high, big misty, big misty. That's what I did today. That's super early. Yeah. But why the fuck doesn't it that's go then? Now the holiday starts. Because it requires a very perfect yeah. technique. You need to wait way longer. Hero 2. Yeah. Like yeah. you need to get right. like don't go sub to heli. I yeah, think the right now we have the trees. Technique yeah. is yeah. you go sub, grab in sub, then you have to get to the moment the where you want to actually yeah. stay inside, but it wants to go to heli. Okay. To. Nico, we're 10. But we need really Nico in the end. Yeah. I don't think so. Yeah, which is your petrol. Yeah, exactly. Mm-hmm. Yeah. Yeah, it's a very nice way to get it to work. You're 100% correct. Yeah. I cannot find it. Take one more. Maybe one more. I warn you. You already had the Feliz Navidad. Bueno, should we put a second? Working as a. So now my camera is running. True. Honda is gone? Yeah, it's rented for the Brazilians. But we have a resistant. It's tighter, man. No. Woo!
Ja, jag hade bra lyft idag. Det är faktiskt starka bubblor, men de vågar inte ta dem. Så det var bra ute, även om det ser ut så här på bild. Yeah, nice day. Let's move. Hallå! Hallå typisk stålar sig i backen lirare. Nu börjar han bli nervös. Nu börjar han flyga som han borde gjort tidigare. Ja, det där funkar. On this area. Yeah, I just walk and talk with them. Huh. Should I take with your camera? It's perfect. 5 years. Yeah. Doing or practicing paragliding since 25 years. And he got an accident in Ukramanga. Come here. Yeah. Let's see what happens. Perfect. If it work. Two places. That would be good. Noel, el Tuareg tiene rango hasta 235. Ah, it's good, huh?
huvudet. Understand, Eddie. Sandy carpet. I said, now it's too late, you're on the carpet anyway, it makes no difference. I'm curious to see the movie. Yeah, otherwise you're a good loss up yeah, there. Yes, exactly. Especially if you don't know anything. And it gets stronger and stronger, yeah, and then you have to go. Yeah, very nice. Yeah, and the big problem with it was very, very north. Like a volcano. Yeah. That's the perfect place to have them. What's that? The Bruce from the glider. Yeah. Ah. I used to play it. Here? Yes. Picture. What's your name? Wally. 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 Yep. Can you take the whole name? Wally Florhinger. Very nice. Okay. Thank you. And your? Martin. Yeah. And more? Martin Switz. Perfect. Nice. Yeah. Yeah. Yeah, go backwards, speed backwards, turn forward, yeah, yeah, it's good, and brake a little, and turn again, yeah, that's good. Dai, raga, Elito. Mira, Jotes. Jotes. Hey, I need to take the helmet. Yeah. Very good thing. Yeah, it's perfect. Yes. Yeah, the fish was good. Yeah. Yeah. Even the booger fish was okay. Yeah. All. Yeah, it's good. Photo or you? Yeah.
Och så då luta framåt och gör en snygg jävla start. Lite mindre broms. Och så landa snyggt, fortsätt. Lite mindre broms, bra. Fortsätt så där, det är bra. Thank you.
bromsa på en sida. Bra. Ja, det är bra. Du flyger lagom långt ifrån. Flyger säkert. Ta nästa gång. Det här får du höra på video sen. Yeah, this is good. Är inte det här världens bästa, så då är det andra stället jävligt bra, det kan jag nog. Ja. Yeah, that was like super. Once I reached the top, I had actually problems getting down. Yeah, lifting. That's what I'm asking, I guess. Yeah. Yeah, okay. So you were coming out. Yeah, so when I came to the top and I went out, it just pushed me up. Yeah. Yes. Muy bien. Gracias. Thank you.
Det funkar. Nej. Jag vet, nu sitter han fast. Tengo la matrícula. No sé si sirve de algo, pero tengo la matrícula. Vale. Todo eso lo hice haciendo un soporte. Claro. It was a nice landing. I've seen worse. Yeah, yeah, you thought. But it's soon a special amaretto. It's with, I think it's with rum now. The morning, and then we come back Wednesday evening. Yeah, we want to. Yes, you have 1 day break, 2 days break. No, it's not a break because it's soon comes. You can fly there. You can fly there. Yeah. That's awesome. Yeah, sure. Why not? Mm. Yeah, man. Mm. Yeah. Because it's. Yeah, I think that's fantastic. That's very so good. Trip. There we go. It's we're waiting for it to happen. We were like trying to work it. But then yeah. Han har varit nog lite överraskad. Han har inte riktigt koll på vad han håller på med. Är det det som inte är bra? Yes! Ja, bakåt! Vänd dig om! Och spring utav helvete! Bra! Snyggt! Lite mindre broms! Ja, så det är bra. Fortsätt så. Mindre broms. Ja, det är inte mycket mer att säga än att det gick superbra.
Yeah, perfect. Yeah, looked, okay. Yeah, and it looked very nice. Mm-hmm. Really, really nice. Yeah. Yeah, cool. Yeah, it looks nice. Perfect. I love your optimism, Sune. Yeah. Du ser så svårstartat det är. Det var inte alls. Det, du... det är där, jag vill inte flyga så där. Nej, nej, det ska du inte göra heller. Utan du ska, först och främst, om du bara flyger rakt fram så lyfter det inte på samma sätt. Kolla nu på hennes händer. Yeah, let it go. Thank you.
Yeah. Där jag brukar ta mig upp. Mer, kanske du ser han luta inte så kan ha mer tryck också. Så det är jag tjata. Men det är inte så mycket vind. Men du ser han kommer upp bra. Så där brukar jag göra. Och så vänder han och så flyger. Nu ska vi se. Seems like it's lighter than it usually is. Score bar. Yes. Morning. Yeah. I'll go try and buy my bus ticket for Saturday morning. Yeah, this is Gabriel going to his work with the earthquake rescue. Yeah, the clock is 6 in the morning and now it's probably safe to go home. Yeah. Yeah, that's the cavalry coming. Morning. Hey, Alan. How are we? Yeah. Not bad here, huh? Almost no damage. Further down there is. Yeah, you've been down there. Yeah. And how far is the water up in the town? How far? Not that far up. Yeah. Sophie's has been damaged a little bit. Yeah, or 10, I think. It was nothing between 4 and 6 in the morning. I don't know, I was sleeping. Today I sleep even a more. Bit, yes, because I'm tired. Not so much sleeping this night. It's a quite nice morning, yeah. A little bit. Yeah. Yeah. It should be very interesting to see what's happened on the road. Every 5-10 minutes. At least. It was even more frequent in some points last night. Yeah, sometimes it had been small shocks all the time. It was no. There's no pause. No, it just moves. And now it moved and
30 seconds ago it moved, and yeah. And you can see the mountain. The collapse. Yeah, hold behind the containers. It's a big gravel. Oh, yes, yeah. Yeah, this is the last car with people sleeping in it. And it was maybe 20 cars here yesterday. Buenos dias. Buenos dias. How was your night? It's a bit cold. Earthquake after midnight. And be safe. No. Now I start to sleep with the door open because then I don't get stuck. No. Yeah, I didn't want to take my clothes off either. Yeah. Or like, I would want to leave. Yeah. Ja, nej, vi får nog sluta dricka varenda gång vi blir en jordbävning. Vi får problem. Mm. Ja, det blir för mycket. Ja. Ja. Yeah. The earthquake bread. No. Mm-hmm. Bunchy. Why would you just sleep through them? It's fine, it's fine. I think they are close today. Well, I just quite close. Ja, det är supersnyggt. Och så kan du luta lite åt höger och dra på höger. Och så lutar du åt det andra höger. Bra. Så där. Och så lutar du åt vänster. Så. Och så lutar du åt höger och landar. Så rakt fram där. Ja, det såg bra ut. Skitbra. Mycket snyggt. Bahía hace dos días atrás, el temblor. Ya, sí, sí. Y no puedo que nadie sabe lo que ocurrió. Que un físico llamado Richter, de apellido Richter. Ya, ya. Hizo la escala. Ya. De intensidades, de movimientos telúricos, comparados con explosiones de dinamita, con psicotrones, megatones, y más allá una bomba atómica, y más allá una explosión de hidrógeno. Yeah. Rid of it all, because I never want to have to go home again. So the next time I'll, you know, if I find something that I really want to do or stay or be, whatever, you know, I'll have that. You know, you grow up thinking that you got to get all this shit in the house and cars and stuff, and that makes you successful, but it's just not the truth at all. I get pushed it down the stairs. I crash my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. Nothing stupid right now. Yeah. that's like usually not on cue. Ja, det är superbra. Färdig än.
kommer en pust och lyfter han, då försvinner han bara. Där, nu ska han, ingen broms, och så därifrån så fort det bara går. Run! More! Don't let it go too low! And go out! Start now! So, the garden of Flight Park. It's a lot of strange things. Ja, kör! Och så lite ditåt. Ja, bra, perfekt. Perfekt. Så. Och så vänster. Så. Och så lite till vänster. Yeah, nice day. Thriller. Yeah, the biggest glider ever today. Yeah. Yeah. Oh. Ja, går det så fixar vi den. Gör väl. Ja, det är bra. Och så järnet ut. Nej, stopp. Ja, du kan köra. Kör. Upp med händerna och kör. Det är bra. Ja, snyggt. Mycket bra. Och så sväng höger. Då kan du ta i lite grann. Ta i lite. Och så kan du svänga kraftigt vänster. Ta ju lite mer än du brukar. Och så tar du kraftig höger. Ja, det är bra. Och du hinner göra några svängar till. Du hinner flyga till dem. Och så gör en sväng över dem. Så. Och så tar... Ja, precis. Perfekt. Ta vänster där. Och så rakt fram där någonstans och försök landa. Det är perfekt. Du kan ta lite mer vänster också. Jag ser det på vimpeln härifrån. Lite mer vänster. Bra. Perfekt.